Hej 1B! Idag är det fredag den 19 februari. Hoppas ni mår bra. Jag mår bra. Och idag är det en speciell dag hemma hos Victoria. Min dotter fyller 18 år idag, den 19 februari. Igår så fick ni texten Mira berättar på sidan 40-41 i textboken. Idag ska ni få göra en övning och ni ska få fylla i vilka ord som fattas. Så först på A så har vi fem meningar. Första meningen, nummer ett. När Mira kom till Sverige var hennes man. Vilket ord passar in? Du läser texten och skriver rätt ord. När Mira kom till Sverige var hennes man redan här. Så redan är rätt svar. Men nu får du försöka själv. Men vi läser meningarna tillsammans. 2. Han kom först och om Mira och barnen. Vilket ord saknas? 3. Mira och barnen har inte varit i Sverige så länge. 8 månader. Vilket ord saknas? 4. Miras man kan prata svenska. Bra. Vilket ord saknas? 5. De vill börja arbeta. Vilket ord saknas? Nästa uppgift B. Skriv rätt form av verbet. Presens nutid. Ja, just nu. Till exempel om jag tar verbet kommer. Idag kommer min mamma och pappa på kalas. Preteritum, dåtid, alltså förut. Igår kom mamma och pappa och drack kaffe. Och infinitiv, att komma, att komma. Så presens, idag kommer min mamma och pappa och fikar på kalas. Igår kom min mamma och pappa och drack kaffe. Och infinitiv, att komma. Så verben som du ska sätta på rätt plats och böja i rätt form är kommer, är, går, stannar, kan och får. Kommer, är, går, stannar, kan och får. Sen har vi Fråga Mira. Du ska svara på 7 frågor. Första frågan. Har du 3 barn? Har du 3 barn? 2. Kom du till Sverige för 2 år sedan? Kom du till Sverige för 2 år sedan? 3. Studerar du engelska? Studerar du engelska? 4. Arbetade du i hemlandet? Arbetade du i hemlandet? 5. Går din son i förskolan? Går din son i förskolan? 6. Arbetar din man? Arbetar din man? 7. Ska ni resa? Ska ni resa? Då önskar jag er lycka till och så får ni ha en riktigt trevlig helg. Det önskar Mona och jag er alla. Så hej på er. Hej!